Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Den här drar jag igång dagen efter som jag filmar min förra vlogg. Jag somnade i Karlskrona på balkongen. Och sen så gick jag helt som en zombie och borstade tänder och gick och la mig i sängen och däckade där. Och just nu sitter jag och laddar in klippen från min... Hej! Jag håller på i alla fall att lägga in klipp från förra vloggen som jag ska ta och redigera. Och jag funderar på om jag ska lägga på lite brun utan sol. Jag får inte Karl höra. Han gillar det. Karl, jag funderar på om jag ska lägga brun utan sol. Va? Jag funderar på om jag ska lägga brun utan sol. Vill du lägga brun utan sol? Ja. Måste du? Vadå då? Men den här ska jag skölja av innan vi åker till dina föräldrar, tänkte jag. Jag ska prova en ny nämligen, som jag fick ifrån Sunkist. De är ju nej, de är veganska, cruelty free, och detta är deras one hour tan som jag ville prova, så det ska jag göra. Nu ska jag smörja in mig. See you later, alligator. Ja då. Nu är det brunta solen på. Men som vi alla vet så blir den inte så här mörk när den är avduschad. Men nu får den verka. Och alltså jag blev så besviken. Karl skulle gå till Ica och, eller Willys, och köpa iskaffe. Men det var slut! Nice. Åh, så gott. Hej gubben, är du en fin pojke? Sådär, klockan är nu 1 och jag har redigerat klart min video, så den håller jag på att rendera, alltså att alla klippen blir till en video som jag kan publicera. Så den ska jag publicera när den är klar. Jag ska fixa en thumbnail också. Men alltså wow, jag älskar verkligen den här kameran. Jag såg verkligen fram emot att få sätta mig och redigera för att se hur det blev liksom. Wow. Wow, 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 vilken bra kvalitet det är. Och jag ser så mycket fram emot att min vidvinkellins kommer, så att jag kan få ännu mer vidvinkel. Jag älskar ju vidvinkel, det vet ju nu. Men en sak jag märkte, det var i ett av de klippen när det blåste, så att det lät lite... Ja, nu har ni sett videon så förstår man vad jag menar. Men jag har en sån här grej som man kan sätta på över micken så att det inte blir så. Så det ska jag tänka på. Det är flera ju! Jag har haft så mycket problem. Jag har beställt 2 par sneakers och de har inte dykt upp. Ett par fick jag i alla fall. Men de är ju helt fantastiska. Alltså Karl! Det är som barnskor. Ja. Min stil är Alva 5 år ska på 6-årskalas. Kolla på de här! Det är på Nike Air Force. Alltså. Men vart är mina andra skor? Ja, ja. Kul att ett par kom. Från mina trogna kompisar på Chelsea Kungsgatan i Göteborg. Nej, vad fin. Kolla på den här klänningen. Jag har den här i en kjol som jag älskar. En klänning. Tusen tack. Ska vi öppna Monkey. Alltså det är verkligen en av mina absoluta favoritaffärer som man kan få tag på i Sverige liksom. Och jag kommer länka allting som jag nu visar upp i beskrivningen för er. I know you guys would like that. So, den första. Alltså, kolla, alltså det är helt sinnessjukt vad fina grejer de har fått in. Det här är ju då en stickad väst i lila med smileys här på. Alltså tänk den här med typ en gul väska och en kjol. Sen så har vi en kjol. Och jag har en kjol därifrån som jag alltså älskar. Den här den är rutiga med massa olika pastellfärger. Och nu klickar jag hem den här som är
rosa, vit, vad heter det, rutig. Alltså den är så fin och det är så här, ja, men en denimkjol. Wow. Och till det klickar jag hem en topp som kommer matcha så fint till, som också är så här rosa, vit, rutig. Kolla. Vad håller man kan ha en så eller så. Så fin de två tillsammans. Sen så har vi den här randiga tröjan. De här finns i alla möjliga färger. Jag tog i storlek M för att jag vill ha den lite så här pösigare. Som är blå, vit, randig. Alltså den här är till en vit tenniskjol. Så fint. Och den är jättemjuk. Och jag beställde den också för den finns också i t-shirt form. Så då klickar jag hem den här gröna. Bajen. Bajen. Så härlig. Den här tog jag också i storlek M. För att jag vill ha den lite pösigare. Jättemjuk jag verkligen. Sen så klickade jag hem den här lilla basken. Alltså tänk typ till den där vitblå randiga tröjan. Titta vilken söt. Och till den gröna t-shirten. Låga, vad säger man, kylklackarna. I zebra med grönt. Alltså. Hallå. Så fina. Och sen till det sista har vi ett par retro solglasögon som är så fina. Jag dog när jag såg dem på en sidan. Här har vi dem. I den här fantastiska rosa färgen. Nu har jag inte jag mig, nu är inte jag fixat, men alltså. Ja, de är så fina. How nice. Som sagt, allt ligger länkat i beskrivningen. Jag har publicerat min video, så klockan är nu 2. Jag har duschat av mig brunt av solen. Jag har satt på mina klänningar som jag fick i posten. Och jag ska nu ta och... nu ska vi se. Jag ska använda den här väskan nämligen. Så jag ska ta med mig en tröja och lite så. Och sen så ska vi åka... Det har inte ens sagt, kom jag på. Vi ska åka till Karls föräldrar. För att imorgon så ska vi... till Helsingborg, så att vi ska åka dit med katterna nu. Och så ska vi vara här, eller där, under kvällen. Men ja, huvudsaken är att vi ska lämna katterna, för de ska sova över där. Kom nu. Hej! Ska vi till kusiner? Kom Alfons! Let's go! Let's go! Vilken pojke vill du ta? Du har ju mycket nära till hans. Oj, jag är så varm. Jag går runt och letar efter en bikini. I hela lägenheten. Min panna är helt blöd. En och en halv timme kanske? En timma? Ja. Och nu är jag hungrig. Är du hungrig? Ja. Alltså jag ser så mycket fram emot grillat. Alltså det är någonting som jag i tidigare livet inte fattat hypen kring. Alltså så, det är väl gott. Men jag har inte riktigt, det har inte heller varit typ så här en tradition i min familj att vi grillar på sommaren eller så. Så att är man mer uppväxt med det så fattar jag ju 100% liksom. Men sen nu på det senaste har jag verkligen börjat älskar det. Och alltså egentligen det jag ser mest fram emot, det är salladen till. Med en dressing. Alltså det är så himla gott. En sån som man blandar med vatten och olja. Alltså jag tycker det är så himla gott. Och bara kombinationen med bea. Det är så härligt. Sallad och bea. Nej men alltså jag menar alltså med köttet och potatis. Few things are as powerful.
Vad säger du? Kämpigt. Och du, kaffe? Va? Nämen. Så då, klockan är 8 och vi ska be oss hem. Carl kör, för jag har druckit ett glas vin till maten. Vi behöver ju tanka. 70, ja. Vi kan. Vi kanske tankar imorgon innan vi åker då. Nej, vi tankar nu så har vi det klart. Okej. Okay. Du sköter tankningen, jag kommer sitta kvar. Jag orkar inte. Jag tänkte först att jag skulle tvätta håret, men jag tror inte jag gör det. För att det är fortfarande bra sen igår. För jag tvättade det ju igår kväll. Mm-hmm. Så jag skiter med det. Mm-hmm. Busiga tjejen! Cannot bring me. Det är tjejproblem, så jag förstår. Ja, jag ska raka mig. Alltså, det är verkligen så med tjejer. Måste verkligen liksom tänka till och planera upp när man ska tvätta håret. För att då är det så här, men den här dagen då vill jag ha det nytvättat. Och sen så, men den här dagen går det bra att det är alltså day two hair och lite skitigt och sådär. Sånt problem har inte killar. Nej. Eller ja, folk med kort hår helt enkelt. Jag hade ju inte det problemet när jag hade kort hår. Men nu ska vi hem, pojkarna ska ju som sagt sova över här så de stannar kvar. Ja, när jag är hemma så ska jag nog packa lite. Jag kan inte packa allt. Men ja, typ det jag ska på. Eller vänta, jag sätter ju på mig det jag ska på mig. Ja, det är det jag menar. Vad är det du ska packa? Jag kommer packa ett par kallningar sådana här. Nej, men jag ska packa en sån här sminkborttagning och så. Och typ något att sova i. Typ. Vi var inne en sväng på Willys på vägen hem för att köpa lite förprogram till imorgon, så vi slipper göra det imorgon. Och så har vi tankat och så. Gifflar. Och här så nu skaffa. Dock så, alltså jag är helt sinnessjuk. Jag har pratat om det här på min snapstory tror jag. Alltså jag har så problem med min mage. Och har haft det nu i typ 2 månader tid. Alltså generellt, alltså i hela mitt liv har jag haft problem med magen. Men nu är det typ orimligt liksom. Alltså jag är så uppsvälld. Och jag vet inte vad det beror på. För det är ju uppenbarligen någonting jag äter eller dricker. Så jag försöker figure that out. Så därför köpte jag nu laktosfri mjölk. Men alltså den är uppblåst som en ballong. Den är helt alltså hård liksom, man petar på den. Och ja, det är ju ont givetvis. Ja, men det är inte alls roligt. Så jag håller på att utforska lite och se vad som händer om jag dricker det där eller äter det där och sådär. Och sen så köper jag Mentos till imorgon. Love being me. Och det är verkligen så, alltså är magen ledsen liksom, att man har ont i magen, då mår hela jag dåligt liksom. Inte alls kul. Jag har duschat av kroppen en sväng och även duschat av håret. Jag har inte använt shampoo utan jag har bara liksom blött håret helt enkelt. För att jag vill inte liksom tvätta håret allt för ofta, så att bara det här hjälper ju liksom. Och sen har jag slängt i värmeskydd, för det gör jag alltid i och med att det är sol ute och sådär, och det skadar ju på håret. Men jag håller på här att packa lite granna, alltså jag har ju lagt i liksom, vad heter det? Sminkborttagning, jag har rengöring för ansiktet och en parfym och deo, kräm, solskyddsfaktor, så viktigt för ansiktet och sånt här. Så jag tror att jag är någorlunda klar här, sen så ska ju tandborsten i och så, men det gör jag imorgon. Färdiga ögonbrynen, jag kan ta och länka den jag använder i beskrivningen. Alltså det ser ju ut som Lisa 2015. Och Carl har tvingat mig att kolla på Hammarby. Den himla dokumentär som de har släppt nu. För att de blev kupp, vann någon kuppgrej. Tjoho, som jag har längtat. Paulinho.
Klockan är 10:50 och jag vet fortfarande inte vad jag ska på mig imorgon. Alltså, kär någon. Men nu i alla fall så har jag tagit fram en tenniskjol, en topp, en annan topp. Jag ska prova imorgon på morgonen och se vad jag vill ha. Och sen så gör vi gärna mina nya skor till. Men vad det i slutändan blir, det får ni väl se i nästa vlogg helt enkelt. Jag tycker sånt är så svårt liksom när man åker iväg typ en natt och man inte har så mycket bagage, och då blir det så här, då kan jag inte ha så mycket typ så här variationer, så här, två par skor eller två par väskor, för att alltså jag gillar ju att sätta ihop outfits liksom, då vill man ju också passa på liksom och kanske ta bilder på de olika outfitsen, och so much struggle, ha huh? Snälla någon, vilka Irlands problem. Alltså det är helt sinnessjukt hur man bara, jag har inga kläder, när man liksom har hela garderoben full med liksom i stunden. När man inte är så, ingen idé spruta på vad man ska på sig, då blir det liksom så här, jag har inga kläder. Man bara, gumman, chilla. Då tar jag med mig en annan topp som jag kan ha till kjolen, fast en annan look. Men hörni, jag ska ta och avsluta den här videon, för jag ska gå och borsta tänder och så ska jag gå och lägga mig. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var mysigt att hänga med idag, och ja, jag fortsätter vlogga imorgon på en ny video. Så ni får ju hänga med till Helsingborg, det ska bli jättekul att åka iväg. Men ta så upp gärna och gilla videon om ni tyckte om den, glöm inte att prenumerera för att inte missa när jag lägger upp en ny video. Så får ni ha det så jättebra, tills vi hörs nästa gång. Hejdå!